Jag synes vi gör en riktigt god kamp, verkligen god kamp. Jag tycker första halvlek är riktigt stark. Vi får en god start, pushar dem ner lite och vi har ett mål som är, jag vet inte om det är offside, men det är små marginaler. Och jag synes vi förtjänar mer idag sett till prestationen och dessutom från förra matchen mot Bröndby där vi också gör en jättegod kamp. Och nu har vi en poäng som vi tar med oss såklart, men vi förtjänar och kunde haft mer. Men fortsätter vi spela så här så kommer poängen komma också. Ja, ett supergott håll. Vi matchar totalt idag. Syns du också att du har förtjänat den här sejren, hvis du skulle välja? Ja, nej, men det som jag säger, jag tycker vi förtjänar en seger idag. Vi är de som pushar på. Vi är de som har de största lägena, chanserna. Jag vet inte om de har någon stor chans, de har några små farligheter i slutet på kampen, men i första halvlek har de i stort sett ingenting. Och vi har många hörnor och många frisparkar och vi kommer till situationer där det kan bli farligt och också bli farligt. Så vi får ta med oss många goda ting. Och prova att beskriva den här kulissen där mötte jag idag, fansens uppbackning. Nej, det är fantastiskt, verkligen. Jag kände redan på uppvärmningen, jag menar redan före uppvärmningen när jag gick ut och kände på gräset och sådär, det var fantastiskt. När vi skårar 1-0, som nu blir det offside, men jag menar den stämningen, den liksom euforin som kommer vid det målet, det är sinnessjuk, alltså det var fantastiskt. Så det är verkligen synd att det inte blir en seger idag, men jag menar, om vi fyller stadion på det här viset i de kommande kamperna så kommer vi fortsätta springa och kämpa för hela Århus på det här sättet som vi gör idag, och då kommer vi också få 3 poäng i flera kamper.